Gubbunden, jag grävde mig upp. Han, du ligger ju fan under snö. Vad heter de där dun? Håller du fram kameran. Men langar han stopp. Bra och de mindre bra. Drar jag det om god. Han är på ju fan. Åh, shit. Nu är du ursäkta du? Ja, det är lugnt. Jag kan... Jag håller på att spela in en actionfilm. Det är lika bra. Oh. Hade inte du lagt det på mage där, Danne? Då jävlar. Här, ska vi se om jag kan dra det. Har inte jag flugit på magen nerför här? För fan, håll emot. Behöver ni hjälp? Nej, det är lugnt. Kanske, jag vet inte. Åh, fy fan. Det är chans att jag drar dig själv. Håll i den där staven också. Man har ingenting att hålla emot, liksom. Där, nu! Jag ska knäppa loss när jag höjer. Åh, oh, shit. Jag har med om att det är en bra dag. Ja, det här är bra. Fy fan! Tackar. Tack.